Vi tar B-gången. Figuren visar graferna till funktionerna f, g och h. Använd graferna ovan för vilka x gäller att h av x är större än g av x och h av x mindre än f av x. Så vi har två villkor. Ska vi se. Jag skulle hitta en lite. Så. Vi pratar om h av x är mindre än g av x. Är större än g av x. Så h av x är större än g av x. Så vi pratar från den här punkten. Vi följer bara till det. Så vi följde den. Det betyder att du har h av x är större än g av x. Så vi har den här x som vi pratar om från där. Negativ 0,5 till 3. Men vi har också en till krav eller villkor. H av x är mindre än f av x. Så f av x är med i bilden. Det ska vara mindre. Så pratar vi om där. Och sen pratar vi om där också. Den. Så vi pratar om egentligen den x där och den x där. Oj. Varför den x där? Så. Så att om vi skulle skriva på svar på den här i B. Svar. Så har vi x är större än negativ 0,5 men mindre än 0. Och vi har x är större än 2 men mindre än 3.